Du lyssnar på Dekonstruktiv kritik. Jag är Aron Flam, Örebropartiets egen Marcus Allard gästar DK för att ösa galla över Socialdemokraterna. Stort tack till dig som stödjer Dekonstruktiv kritik på Patreon, Bitcoin, PayPal eller med Swish 0768-943737. Du är en kapitalistisk hjälte. Att bli Patreon ger dig reklamfria avsnitt 2 dagar före alla andra, så det kan vara något. Annars är det bara swisha 0768-943737, 0768-943737 för de avsnitt du gillar eller när du tycker att jag förtjänar lite extra stöd. Men först ett stort grattis till Sverige som nu ser ut att ingå i NATO. Själv önskar jag att vi gick med för att det var rätt sak att göra, när det var rätt sak att göra. Det vill säga strax efter andra världskriget, när försvarsalliansen bildades. Istället gick vi med för att vår armé, det vill säga Finland, gick med strax efter att Putin attackerat Ukraina. I realiteten har Sverige åkt snålskjuts på NATO länge. Och sedan vi monterade ner det egna försvaret har vi åkt snålskjuts på Finland. Feghet och cynisk pragmatism styrde oss som vanligt. Både när vi åkte gratis och nu när vi uppgår i NATO. Jag har alltid varit för, om inte NATO, så i alla fall övergivande av neutraliteten som påstods vara själva grunden för den, citat, humanitära stormakten / moraliska supermakten. Jag har skämtat om den i alla mina specialer och jag har skrivit en tjock bok om den och helt plötsligt, på bara några månader, svängde S. Som vanligt utan att förklara varför. Så nu vill jag verkligen veta, slutade neutraliteten vara moralisk? Var den aldrig moralisk, som jag alltid hävdat? Eller gör vi nu, enligt S, något omoraliskt? Jag vet svaret, men jag vill verkligen höra dem säga det högt. Inte för att något erkännande någonsin kommer komma från det hållet. Sossar är envetna lögnare. Dagens gäst håller, om inte annat, i alla fall med mig om det. Marcus Allard är en marxistisk demagog och ordförande för Örebropartiet. Om du tröttnat på våra politikers inkompetens kan jag varmt rekommendera att du tittar på hans YouTube-videos från fullmäktige Örebro. Där läser han lusen av de andra partiföreträdarna på ett befriande uppriktigt sätt. Han gör också videokommentarer på Sverigedemokraternas propagandakanal Riks. Det är något nästan katartiskt med att se en, ursäkta språkbruket, svensk ge utlopp för ilska. I vårt samtal försöker jag få Marcus att se kopplingen mellan ideologi och utfall. Men Marcus ger inte mycket för ideologi eller teori. Han sysslar med praktisk politik. Jag vill också varna känsliga lyssnare för att det här samtalet tar fart. Vi råkar komma in på ämnet revolution. Det är inget jag förespråkar. Min grundinställning är att sådana sällan leder till annat än blodbad. Så ta det gärna med en nypa salt. Med de orden presenterar jag Marcus Allard. Njut! Hjärtligt välkommen tillbaka till Dekonstruktiv kritik ska du vara, Marcus Allard. Tack så mycket. Vad har du haft för dig sen sist? Ja du, det där är en sån där, hur ska man kunna svara på den frågan? Jag håller på med Örebropartiet och sitter och skriker i riks, det är väl typ det. Och sen så senaste dygnet är det väl typ att, jag har ju uttryckt en känsla, och en förbjuden känsla, och det är att jag har uttryckt att jag känner ett hat mot dagens socialdemokrati. Och nu så har ju Magdalena Andersson typ gått ut och sagt att statsministern måste göra något åt saken här. Så det är väl, ja, det är väl senaste dygnet typ. Jag förstår. Därför att jag ställde nämligen frågan till ChatGPT: vem är Marcus Allard? Okej. Okay. Ja. Och svaret jag fick var: som av min senaste kunskapsuppdatering i september 2021 har jag ingen specifik information om en politiker vid namn Marcus Allard. Om han har blivit en framträdande figur efter detta datum rekommenderar jag att du gör en uppdaterad sökning online för att hitta mest aktuell information. Så det var vad jag fick ut när jag frågade ChatGPT. Ja. För du gjorde alltså en video där du sa, det här var i maj va? Jag vet inte när jag gjorde den första videon. Det hade du nog bättre koll på. Någon gång under våren så gjorde jag en video där jag... Kan det ha varit i mars faktiskt. Mars, ja. 2023. Mm. Så gjorde du en video där du hade en spetsig ton. Ett uppskruvat tonläge. Ja. Ett mindre artigt tonfall. Ett mindre artigt tonfall, ja. Så vad handlade den här videon om då? Ja, egentligen så handlar ju den om att Socialdemokraterna, det var ju det här i Botkyrka. Mm. Och för de som inte har hört om det så är det ju då alltså, för det har ju felaktigt figurerat uppgifter om att
gängkriminella har infiltrerat Socialdemokraterna, och det är fel i sak. Mm. Det som har hänt är att gängkriminella har allierat sig med lokala socialdemokrater och är en integrerad del av deras partiverksamhet i Botkyrka. Mm. Och det här är ju någonting som har uppdagats, och då gjorde jag ett litet avsnitt om det, där jag dels drev tesen om att om det här hade varit Sverigedemokraterna, Moderaterna eller Kristdemokraterna eller vilket annat jävla parti som helst förutom Socialdemokraterna, så tror jag att svensk media hade drevat skiten ur den partiledaren. Den hade sett ut som det här, liksom, det här, du vet, den här bilden, sömnexperimentet. Så hade den partiledaren sett ut efter det mediedrevet. Men nu är det ju sossarna, så då är man bara så här, ja, ska ni göra något åt det här? Och sossarna bara, efter mycket om och men, när de tvingas kommentera, och så landar de i slutsatsen, typ inte. Och då pratar jag om det. Och så pratar jag om kriminella kan kuppa sin lokala partiförening i Socialdemokraterna, så kan ju du också göra det. Och så gick jag igenom lite hur man skulle kunna göra det. Och någonstans i det här avsnittet så förklarar jag att jag har en lite speciell relation till det här partiet. Och jag tror att jag delar det med många andra svenskar. Och då säger jag att jag hatar dagens socialdemokrati för att jag älskar det som den en gång i tiden stod för. Mm. Och jag menar ju att kritiken från högern mot sossarna, det är ju inte riktigt hat. För att kunna hata någonting så måste du kunna känna kärlek. Mm. Jag såg ju videon själv, Marcus, och det gjorde mig lite upprörd. Du sa många kontroversiella saker. Bland annat så sa du att det hat jag när mot sossarna är ett ytligt och platt hat. Och då måste jag fråga dig faktiskt, Marcus Allard. Därför att jag har liksom sålt t-shirts. Jag har skrivit en 600 sidor tjock bok som jag blivit åtalad för. Jag har sålt muggar. Jag har demonstrerat i deras första majtåg. Jag har lagt ner public service, eller i alla fall gett ut en bok om att det borde läggas ner. Aha, just det. Jag har demonstrerat utanför public service. Jag har sålt hoodies, affischer. Vad måste jag göra för att du ska liksom respektera mitt sossehat? Du måste gå längre. Vi måste sänka det här partiet. Det är inte good enough. Alltså, och det är... Jag vet att vi måste sänka det här partiet. Tro mig att jag vet det. Jag är 100% på din sida. Även om jag inte håller med dig om någonting överhuvudtaget, så har vi en gemensam fiende. Vi är liksom strange bedfellows, du och jag. Min käre marxistiske kamrat. Men liksom, jag har skrikit på Sveriges befolkning. Jag har lagt fram fakta för Sveriges befolkning. Jag har vädjat till Sveriges befolkning. Jag har ödmjukat mig i stoffet. Jag har klätt mig i säckväv och aska. Jag har gått genom Nineve, åkallat Gud och pekat på den katastrof som är socialdemokratin. Mm. Och ändå har de 40% i opinionssiffror. Jo, och det är ju på ett sätt är ju förståeligt, för att så här, vad är alternativet då? Nej, men alternativet är ju, jag vet inte om du kommer ihåg det, men det var ju några regeringar sen som vi inte hade en regering i 4 månader när de försökte bilda regering. Och det här beskriver jag som den lyckligaste tiden i mitt liv. Och Sverige har aldrig mått bättre. Det bara rullade på, allting funkade. Rulltrappor som hade varit trasiga fungerade plötsligt i tunnelbanan i Stockholm. Gatuhål som inte hade fixat magiskt försvann. Ja, men det jag tänker är att just det här gällande att de har 40% är ju inte så konstigt med tanke på att det finns ju liksom ingen motstånd. Och om vi ska gå tillbaka till det här konceptet med att känna hat och kärlek, så dagens socialdemokrater känner ju varken eller. Alltså de är ju så här, för den som har läst sin Harry Potter, de har ju blivit kyssta av dementorer. Nu kanske jag helt fel citerar Lauren här, men de är ju tomma. De är liksom... Det är så här, det är bara skal som med någon form av osynlig vindflöjel på som så här, går åt det håll som de kan tjäna makt på. Och problemet är väl också att de flesta politiker är lite så idag. Att om du då bildar en regering och du säger att du ska göra X, Y och Z, till exempel sänka bensinskatten med 10 spänn eller stänga gränserna och initiera återvandring och ta itu med kriminaliteten. Och så här kommer twisten. Och så gör du ingenting annat än att du säger vi har tillsatt lite utredningar och så skyller du på lite tjänstemän typ. Då är det inte så konstigt att folk tycker så här, ja, men om jag har välja mellan pest eller kolera så kanske jag går tillbaka till kolera. Ja, men Aftonbladet ringer i alla fall dig.
Ja. Därför att de har granskat hela kanalen RIK. Ja, de säger det i alla fall. Ja, det är otroligt att de har gjort det här jobbet. De har liksom skaffat kraftfulla AI-verktyg, inte bara ett utan flera. Och sen så har de transkriberat alla klipp. 852 timmar. Jag vet inte fan, allting var det. Ja, allting. Från 2020 och framåt. Ja. Och sen har de låtit översätta vartenda klipp till engelska. Mm-hmm. Och så har de matat in dem i en AI. Och sen har den fått liksom rangordna RIKs och säga vad RIKs pratar oftast om. Ja. Och så ringer de dig med den här informationen. Alltså de ringer dig för att informera dig om att du jobbar för en SD-ägd kanal som ofta kritiserar socialdemokrater. Mm. Så min fråga är, hur chockad blev du när du nåddes av denna information? Jag blev ju faktiskt inte så chockad. Jag var typ medveten om det här. Ja. Men det var ju trevligt att jag fick han Viktor på luren, för då kunde jag ställa lite frågor till honom. Ja, det var ett utmärkt klipp måste jag säga, och väldigt talande. Tack. Men jag borde gått på lite mer just gällande så här Aftonbladet, deras kopplingar till sossarna. För att de släpper ju det här på sossarnas dag i Almedalen. Mm. Så det är klart att det här är en koordinerad del av deras kampanjapparat. Och det här är ju någonting som sossarna har tjatat om länge. De vill ju spinna det här med att all kritik mot socialdemokratin är ju egentligen en förberedelse för Anders Behring Breiviks typ återkomst eller inkarnation i någon annan person liksom. Och det är ju så det låter på dem. Och det är ju också därför Magda och Morgan är ute och grinar om mig nu. Men du tror alltså att det är koordinerat? För Aftonbladet brukar annars vara väldigt måna om att påpeka att de enda delar av Aftonbladet som är lierade med sossarna, och de är oberoende lierade med sossarna, det är ledarsidan och kulturen. Mm. Nyhetsplats ska ju på något sätt vara fredad. Vad? Ja. Det är så jävla roligt så här att vi kan gå runt i det här landet och tänka så här att nyhetsbevakningen är typ som när du slänger en tärning i Drakar och Demoner och det bara av ren slump så blir det vilka nyheter som dyker upp. Och det finns typ ingen så här tanke bak. Naturligtvis är ju det här koordinerat från socialdemokratin. Aftonbladet är ju en pjäs i socialdemokratins Warhammer-armé. Och det är ju inte bara Aftonbladet som är det. Och det man ska... Jag skulle säga att det finns ju flera aspekter av liksom den typen av dubbelmakt som du kan utöva via via media. Dels så har du det här som högern brukar prata om, så här att de flesta inom mainstream-media hyser liksom samma ideologi eller spontan lojalitet eller sympati för vissa typer av partier, till exempel sossarna och kanske primärt Miljöpartiet. Mm. Och så kan man lägga lite olika begrepp i vad det är för typ av ideologi. Men det är ju bara en del av det här. Den andra delen är ju att det finns ju så här täta kopplingar. Att om du bara tittar på, bara här i Örebro, så här, vilka är det som har jobbat för partierna? Så om du tittar på det så börjar du upptäcka att ganska många av dem är tidigare journalister inom de här olika tidningarna. Alltså det är så här, det är samma klägg som Juholt uttryckte det. Och sen om det inte är så har de ju direkta personförbindelser, att de är vänner eller kanske familj och så här. Och det är klart att är du ett etablerat riksdagsparti då, det är klart att du har ditt folk på insidan. Och det gäller ju inte bara sossarna, men det gäller ju definitivt de här etablerade partierna. Kanske då undantaget över SD, men de kommer väl hamna där också då en vacker dag kanske, jag vet inte. Men så det är den andra aspekten, att du har ditt folk på insidan. Men du säger ju att du hatar liksom socialdemokratin från andra hållet så att säga. Inte som Riks gör eller jag gör, utan du hatar dem från vänster. Ja, jag skulle ju inte använda begreppet vänster, men kanske kanske mer ett klassiskt socialistiskt perspektiv. Ja. Vilket jag menar inte är så här, inte ska förväxlas med dagens vänster då de... Ja, men jag förstår det, att du gör skillnad på dagens socialdemokrati och den gamla socialdemokratin. Ja. Du säger ju det i dina klipp liksom, att du hatar socialdemokratin för att du älskar det en gång var. Mm. Men ser du inte att det en gång var är exakt det som har lett dem hit? Nej, det är lite för mekaniskt tänkande, tror jag. Jag tror att det inte... Naturligtvis finns det en poäng i att det finns en koppling mellan sossarna av igår med idag. Men jag vet inte om det är deterministiskt förutbestämt.
Men det här är ju, jag vill inte ge mig in allt för hårt i den här diskussionen, men okej, vi kommer snudda vid den då. Men du vet det här, du vet som sådana som jag alltid säger, att socialister säger alltid när man pekar på deras senaste misslyckade samhällsexperiment någonstans i världen, så säger de alltid, ja men det där var ju inte äkta socialism. Nej. Så jag menar, det blir ju på något sätt, alltså utifrån sett, med all respekt för dina övertygelser, så det ser ju ut, i alla fall för mig, som att det alltid blir pannkaka av socialistiska samhällsexperiment. Alltid. Mm. Det kan gå fort om man tillämpar allting på en gång. Eller så kan man göra som sossarna i Sverige och dra ut på det i 100 år. Men det slutar alltid här. Det slutar med liksom fraktionsstrider om det är etniskt homogent. Eller så slutar det, om det är som Sverige idag är ju ett heterogent samhälle. Mm. Så slutar det liksom med klankrig, gängkrig, etniska och religiösa krig. Även då inbördes socialistiska fraktionskrig. Mm. Ja. Alltså jag skulle jättegärna tillskriva historiens socialister den typen av fantastiska färdighet och kunskapsnivå att de alltid skulle kunna lyckas med samma scenario. Men jag tror faktiskt att det där inte bara gäller socialister, utan jag tror att du skulle kunna dra samma generalisering över ganska många olika samhällsprojekt och modeller. Och sen om man specifikt ska prata, sen säger inte jag emot dig. Det är så här, ja naturligtvis har det varit så här, det är, så här, om folk tror att jag vill återupprätta Sovjetunionen så tyvärr alltså. Men, för min ståndpunkt är ju så här, socialismen vill riva undan egentligen de fyra ben som mänskligt liv står på. De vill skrota alla hierarkier. Alltså om man ska ta liksom de mest om man drar socialistiska argument till sin spets, bara så här, sammanfattar ideologin i fyra punkter, vad är det då? Ja. De är för radikal jämlikhet, så de vill rasera alla hierarkier. Mm. Så, och därmed så brukar meritokratin försvinna. Förstår du? I ett samhälle så försvinner meritokratin. Att vi värderar människor efter deras kunskaper istället för efter hur bra de slickar socialdemokratisk röv. Yeah. Ja. De vill avskaffa skillnaden mellan könen. Därför att det är en skillnad och de gillar inte skillnaden mellan könen. De vill avskaffa all religion. Mm. Därför att det är ett konkurrerande moraliskt system, och där skulle jag påstå, oavsett vad jag tycker om religion i övrigt, så skulle jag påstå att det är ett tidstestat moraliskt system som verkar ha skapat stabilare samhällen över längre tid. Oavsett vad man tycker om dem i övrigt, så kan man säga att stabilitet är i alla fall någonting de verkar kunna garantera i högre grad. Och så vill de avskaffa familjen. De vill ju att alla ska vara så lika som möjligt. Mm. Så de vill ta allas barn, uppfostra dem till homo economicus, eller du vet, homo socialismus. Ja. Mm. Och när de implementerar policies för att åstadkomma de här resultaten, så drar de samtidigt undan benen för vad människor baserar sina liv på. Familjen, skillnaden mellan könen, de hierarkier de kan lita till och kanske ta sig upp igenom om de är strävsamma och arbetsamma, och den moraliska auktoritet de använder för att ge stöd åt sin familjebildning, sin könsrelation och sin arbetsmoral. Förstår du vad jag menar liksom? Ja, men gällande de här fyra punkterna, så jag har inget emot varken sig hierarki, köns, ojämlikhet, religion, eller jo, det är klart jag har massa grejer emot det här, men jag är ju inte ute efter att helt avskaffa de här koncepten. Eller för den delen vill jag avskaffa familjen. Det är liksom inte på min agenda. Däremot så kan jag tycka att det kan finnas delar av den historiska socialdemokratin som har varit bra. Och jag ser väl mig själv som någon form av svensk populist. Och det blir ganska oundvikligt då att faktiskt tangera fler av de politiska projekt som finns, men också försöka fylla tomrum som inte riktigt är fyllt. Och det jag tycker med dagens sossar, om vi ska prata om det, eller om vi, beroende på vad vi ska prata om, så är det ju att jag tycker de har förrådit de traditionella socialdemokratiska idealen. Jag tycker inte de är ett arbetarparti. Och det är det som är min kritik. Och det är min kritik mot flera av dagens partier, att så här, man fullt ut inte representerar de produktiva klasselementen. Och dit räknar jag även företagare. Många skulle kanske säga att jag inte är en socialist, eller att jag inte är en kommunist. Nej, jag kanske är något mycket värre. För att jag plockar delar från flera andra bitar. Så. Och jag skiter lite i det där. Men jag tycker ändå att det finns någonting fint i, även i socialismen, liksom, även i socialdemokratin. Och jag tycker det är, man ska inte kasta allt det här över bord.
faktiskt. Utan det finns någonting där som är värt att plocka. Sen huruvida det gör mig till socialist eller inte, jag bryr mig inte. Ja, men som jag ser det, och för att vara lite elak, så kanske det gör dig till en typisk marxistisk demagog som utnyttjar svenskarnas sentimentalitet och känslor för gammal socialdemokrati och folkhem för att göra en politisk poäng. Ja, alltså en taktik, en marxistisk taktik. Ja, ja, så kanske det är. Det så. Jag menar, Aftonbladet beskriver mig som hatprofilen. Jag kan ju inte förneka till det heller. Det är jag väl någonstans. Men jag är ju av ren kärlek. Och mot vad som faktiskt har varit bra i det här landet. Och jag blir överröst av berättelser varenda jävla dag från folk som av någon anledning ringer mig. För jag kan inte lösa folks problem. Men det är alltid folk som tar kontakt. Och de ringer alltid. Den här jävla telefonen. Det ringer. Och då så, om jag svarar, för jag uppmanar folk att skicka sms, men om jag svarar så får man alltid höra berättelse efter berättelse efter berättelse om hur man blivit rövknullad av det här samhället, fast man har gjort sin plikt. Ja. Och det här är någonting som gör mig vansinnig. Ja. Och vissa har ju en kritik mot mig att så här, det är ett problem att jag blir vansinnig, arg och har ett språkbruk som inte går hem i salongerna hos Anne Ramberg. Och det är så här, om man inte känner som jag, så tycker jag lite så här att det är lite läskigt. Det är nästan som, är man psykopat? Alltså så här, hur kan man inte reagera med fullkomligt ursinne över vad som sker? Och jag tycker då, för att återvända till just det här med kritik mot socialdemokratin, att om du tycker så här, allt är skräp med sossarna historiskt, ja fine, du kommer hata dem till en viss punkt. Du kanske hatar dem till 100%. Men om du tycker att fan, det finns faktiskt någonting fint här, då kommer du hata dem mer än 100%. Du kommer få, det kommer vara ett för du har en större anledning att hata. Du har blivit dem, sviken. Ja, det har man blivit. Mm. Jag har liksom hatet från en som har gått och burit på I told you so. Mm. Ja, och du har hatet från någon som har trott på deras drömmar och visioner och utopier. Ja, eller så här. Och det är frågan vad man lägger i det där ordet. Men så, jag tror inte det är en omöjlighet att kunna ha. Vad ska vi ta som exempel? Ingenting funkar idag. Jag tror inte det är en omöjlighet att kunna ha tåg som kommer i tid. Jag tror inte det är en omöjlighet att du ska kunna ha avgiftsfri tandvård eller att du ska kunna spärra in kriminella. Men i det här idiotlandet så har det blivit en omöjlighet. Det karaktäriseras som en utopi. Och om du, och hela debatten är så här, och så fort någon kommer och så bara, vad säger som att vi försöker lösa det här? Och så börjar du prata om typ att invandringsproblemen är just invandringsproblem typ. Ja, men då ska du direkt deraila in något annat för att hela politiska debatten är en enda jävla Kafka-process. Ja, men det är det här jag menar. Vad jag menar, det är ju att socialism urholkar människors värderingar och förstör kultur. Mm. Så när du pratar om de produktiva klasserna, då tänker jag så här, okej, men vad är det för idéer, ideal och ideologier som har gjort de här människorna produktiva? Vad är det för kultur de har fostrats i? Om du jämför med till exempel Japan, då är det ju så här, starkt hierarkiskt samhälle. Men sen så finns det en ideologi om att alla ska göra sitt jobb så perfekt som möjligt. Det finns liksom inget oväsentligt jobb, utan alla jobb är oumbärliga och därför måste de liksom utföras perfekt. Om du jämför det med socialdemokratins hyllningar av lagom idealet. Fast då två delar här, Aron. Ja. Då två delar här. Jag säger inte att du har fel i det du säger, men jag säger att det måste kompletteras med att du har absolut den här tendensen eller idén om att vi ska alla dela på samma tandborste och sen ska vi typ så här må dåligt över att någon av oss kanske var framgångsrik typ. Mm. Du har den tendensen. Men du har ju också i såväl socialdemokratin som i arbetarrörelsernas strävan så fanns det en heroism och det fanns en idé om att det här är den heroiska klassen. De som sliter och gör rätt för sig, det är de som ska bära historien framåt. Det här var en integrerad del av det socialdemokratiska projektet samtidigt som du hade någon form av vad man ska beskriva som, ja, du vet, det här motsats, jantelag, whatever. Och om man ska prata om typ så här, Sverige som ett framgångsrikt land, alltså socialdemokratin införde inte planekonomi, de gjorde liksom inte, de la inte sin feta buk över hela ekonomin, utan men de tänkte göra det. Det fanns absolut en form av tendens, men de gjorde inte det. De styrde nej, 44 därför år att de folk faktiskt för en gång skull stod upp. Det var ju löntagarfonderna har ju fortfarande samlat de största demonstrationerna i svensk nutida historia.
Ja, säkert. Men det är fortfarande så här att det här är ju större än några jävla löntagarfonder. Alltså, ja. Det var inte så att, alltså, svensk ekonomi blomstrade, vi hade en blandekonomi, det var en kapitalistisk ekonomi, man tillät ju det här. Så jag skulle säga att du har flera komponenter i det här. Men det som är, om man ska titta på, vad är det egentligen som leder fram till där vi är idag, så skulle jag säga att socialdemokratin ger ju upphov till en ny sorts klass. Det socialdemokratiska projektet, välfärdsstaten, allt det här, ger ju upphov till, den föder ju en överskottsklass av byråkrater, av en politisk överbyggnad, allt det här, som jag brukar kalla, slarvigt kalla för transferiatet. Ja. Och det är ju där vi hittar alla de här hittepåjobben, allt ifrån, du vet, så här, ideologiproducenter, symbolmanipulatörer, genuspedagoger, kommunikatörer. Ja, och allt ifrån liksom olika former av direktörstjänster till det här som du nämnde, sånt här dravel, till konstnärer, till allt möjligt. Hela det svenska samhället har ju kommit att kretsa kring att man suger på statens tutte. Det är naturligtvis kopplat till den socialdemokratiska starka ställningen. Men det här också är också deras ideologi, Marcus. Ja, men vi kommer till det. Mm. Men att det här är, vad var jag någonstans? Det är naturligtvis kopplat till det här socialdemokratiska projektet, men kommer av mig helt. Nej, men att de suger på deras tutte. Att de här värdelösa klasserna, att jag är helt med på det. Men, och det här har ju lett till att man har ju skiftat fokus. Man har ju gått från att vara ett parti som jag fortfarande skulle argumentera för att de var ganska länge av och för traditionell breda lager av arbetarklass. Mm. Till att idag ha sin politiska gravitation gentemot transferiatet. Och det här är inte bara en kritik mot sossarna, utan det här gäller alla partier. Och ska du titta på högern, så vad är det för typ av kapitalister de älskar? Är det verkligen så här, om vi ska ta här lokal exempel till så här, det är ju inte de här fräsarna här liksom, som vill bygga bostäder och skapa rejält värde. Det är ju inte dem man vill gynna, utan de ska man vara på med 30 000 olika jobbiga idiottjänstemän som ska bara så här anmärka om att den här asbestmattan från 33, den måste du ha kvar. Och, alltså så här, det är inte heller krögarna, det är inte renodlat näringsliv som de drar lans för, utan de blir flyförbannade om jag säger att vi ska sluta skattesubventionera handläggning för friskolor. Mm. Det är också transferiat på något sätt. Mm. Det är också att suga på sossestatens tutte. Nej, det är en låtsas, alltså från ett kapitalistiskt perspektiv, Marcus. Ja, det är fejk liksom. Ja, det är en låtsasmarknad. Ja, ja. Som ska låtsas vara kapitalistisk, men egentligen bara kostar det allmänna pengar. Och ideologin är, den föregår inte den här. Den är ett resultat av hur de här människorna skaffar sin mat på. Nej, men, det blir naturligt. Jo! Ja, okej. Men nu kommer vi till den här punkten. Därför att med alla de här låtsasmarknaderna och så här. Mm. Jag har ju länge anfört tesen i min podd, som du antagligen inte lyssnar på, därför att du är för självupptagen, Marcus. Jag lyssnar på vissa avsnitt faktiskt. Ja, men det måste vara med. Lite nej, det måste vara lite fart också. Jag är för långsam. Jag har ju länge anfört tesen i alla fall att någon sorts variation av något, av ett fenomen som kallas Director's Law kan man applicera på Sverige. Mm. Att just nu så är det så att över 30% av befolkningen, uppenbarligen om man tittar på röstsiffror, 40, är direkt eller indirekt beroende av socialdemokratin för sin försörjning. Det går liksom inte att rösta bort den här kolossen, därför att då ber du människor rösta mot sina egna ekonomiska intressen, och det vore jättekonstigt att be dem göra det, särskilt från ett marxistiskt perspektiv. Mm. Så hur löser man det? Du frågar en marxist hur man löser klasskampen? Nej, jag frågar en modern marxist hur man sätter dit ett transfer. Ja, men jag ska svara. Ja. Jag ska svara. Du avskaffar det. Alltså det är via demokratin som du ger dig på transferiatet. Du bör få in, alltså det är därför transferiatet hatar demokratin. Det är därför de känner spontant, medvetet som omedvetet, en otrolig panik inför att Puttes Rör AB fortfarande har rösträtt. Och det vi behöver är ju då alltså partier och politiker som jag själv, som kan komma in och säga: de här posterna här på 832 miljoner på de här låtsasjobben i den här regionen, ja, vad vill jag med dem? Jag vill ta bort dem. Mm, ja, det låter som musik för mina öron. Ja, och det hör du bara från Örebropartiet. Örebropartiet, ja, exakt. Och mer. Och det är,
Ja. Men, sen, men Med har ju, vare sig du eller Med har väl partistöd till exempel? Det är klart jag har parti. Jo, det är klart jag har partistöd. Vi kommunalt och regionalt? Ja, eller? Kommunalt och regionalt partistöd har vi ju. All right. Men det är så här, vad ska man säga? Därför att du kämpar ju mot de andras partistöd som är mycket större än ditt partistöd. Jo, men det är också... Och deras skattefria kasinon. Som är mycket, mycket större än dina skattefria kasinon. För du har inga skattefria kasinon. Men, eller? Ja, jo, men nej, tyvärr. Ja. Men det är det här med... Jag vill inte heller vara den här... Som... Så här, sossarna skulle... Jag vill kunna spöa sossarna även om de skulle ha 10 gånger större lotteriverksamhet. För att sättet man ska spöa dem på är ju i grund och botten genom att erbjuda en bättre klasspolitik. Och det är ju det som fattas. Det är därför de fortfarande har 40%. För att komma tillbaka till det här. Alltså, vilka utmanar de i praktik? I annat än retorik, önskelista, yta och teater. Var utmanar man dem? Det vi behöver är ett renodlat populistiskt parti för de produktiva klasserna. Alltså som vill ge representativ demokrati en innebörd till det begreppet som representerar de här. Och det vi behöver då, det är partier som kommer in och rensar upp, sparkar ut transferiatet, utrotar transferiatet som klass. Det är det som behöver göras. Och gör det mig då till en kommunist eller till en fascist eller till en liberal. Jag skiter i. Jag är helt ointresserad av det. Jag har valt min grupp, de klassskikten jag vill premiera, och det är det jag kommer spela på. Och sen om de tycker så här, men vi vill hellre rösta för fler kromade äppelskrutt och IS-terroristers skolor, typ. Då får man göra det. Så om vi ska återvända då till det faktum att Magdalena Andersson i tydligen har sagt till statsminister Ulf Kristersson att han ska lägga munkavel på Riks, som alltså inte är hans egen kanal. Hon beter sig lite som Erdogan när han begär att vi ska liksom sluta med koranbränningar. Det är ju inte så det ska funka eftersom vi försöker upprätthålla fasaden av en demokrati här i landet. Ja, precis. Hur känner du inför att liksom Aftonbladet, som är en väldigt, väldigt stor publikation och gammal, anrik publikation, fin publikation, mycket bättre än din publikation Riks som du jobbar för. Hur känner du inför att de utmålar dig som ett sånt här hot mot demokratin då? Alltså, på ett sätt så är det, man ska väl säga att det är lite obehagligt, bla bla bla. Men grejen är att jag är typ van, och jag tror att det är väldigt bra att de gör det. För så länge man inte pudlar och säger så här: nej, alltså jag ber om ursäkt. Nu när ni säger att jag har kränkt er, då måste jag naturligtvis korrigera mig själv. Som sagt, jag är inte en del av svensk höger. Det är bra att de avskyr mig. De är ju fienden. Men gällande det här med vem som äger Riks också, det är värt att också poängtera det, att Magda säger åt Uffe att Uffe ska säga åt Jimmy, att Jimmy ska säga åt Riks att jag inte ska få säga någonting, är ju att Riks ägs ju inte längre av SD. Och det har ju Aftonbladet gjort nyheter på, att SD har knoppat av Riks. Så Riks är ju självständigt, typ. Och det innebär ju då att... Vad tänker de? Vad ska de... Men då, det här kanske de som man känner sig själv känner man andra, eller vad säger man, att de är ju vana vid att de kan göra så. Ja. Magda vet ju att hon kan ju ringa till cheferna på Aftonbladet och säga: den där journalisten skriver inte tillräckligt bra om Socialdemokraterna. Ja. Ge honom sparken. Magda, och det är därför det är så naturligt för Magda att hon gör så här. För att i deras värld så är det så här det ska fungera. Och jag är tacksam för att det fungerar, för vi behöver hela tiden visa på det här. Och sen... För det bevisar återigen min grundläggande tes att de är genomkorrupta, vi måste bekämpa dem, vi måste få bort det här partiet, vi måste rycka upp deras makt med rötterna. Men vad säger det här om högerpolitiker då? Att de alltid bara tar det liggande? Tycker du att de är för mesiga mot svensk media? Ja, det tycker jag, men det är också en inherent del av att förkasta tillbaka det här. Men det har ju tyvärr blivit så, det måste inte bli så. Jag säger inte att det är mekaniskt, men det har ju tyvärr blivit en inherent del av vara så kallat höger i Sverige idag. Att du ska be om ursäkt och att du ska spela efter pappa socialdemokrats pipa. Som direkt svar på din fråga så är svaret ja, men det är också så här, om de slutar vara mesar, då kommer de ju bli någonting annat än vad de är. Då kommer de ju typ behöva bli populister.
Ja, det är väl det man skulle vilja se från dem, är att de lägger ner ABF efter en sån sak som händer i Botkyrka. Ja, absolut. Och eller inte bara det. Alltså, rensa upp hela jävla biståndsträsket. Alltså, hade jag makten i det här jävla landet, då hade jag rensat satan. Och jag hade dessutom, utöver att satsa enormt på alltså, offentligt finansiera sjukvård, tandvård för alla, du vet, alla de här hemska kommunistiska reformerna, typ, så hade jag naturligtvis sänkt skatten. Jag hade ju sänkt skatten. Jag hade ju sänkt skatten mer än vad höger någonsin skulle kunna tänka sig att sänka skatten. Typ moms och såna här liksom primärt konsumtionsskatter, så här idiotskatter som bensinskatt. Varför betalar vi bensinskatt? Varför betalar vi energiskatt? Varför ska vi göra det för? Jag vet inte. Jag blev faktiskt heligt förbannad när jag såg Magdalena Andersson, eller Arja-Lena Magdason som jag kallar henne för numera, säga att vi behöver en särskild skatt för försvaret. Mm. Det är liksom det mest grundläggande jobb ett samhälle har att göra, är att försvara gränserna liksom. Utan det finns inget land, alltså inte enligt internationell lag heller. Och hon föreslår att det ska vara en separat skatt, och allt för att rädda välfärden. Såg du hennes tal i Almedalen? Nej, naturligtvis inte. Varför inte? Du har hittat så mycket bra material där. Nej, ja, det är slöseri med tid. Och jag mår bara dåligt. Jag undviker det. Jag vet vad de tycker, jag vet vad de vill. Jag behöver bara lägga min energi på att bygga partiet liksom. Har du läst Botkyrka-rapporten? Den här Too Secure-rapporten som satte igång hela skiten i Botkyrka? Nej, det har jag inte gjort. Det låter dock intressant. Det kanske jag borde titta lite på. Ja, man beställer den från Botkyrka kommun mot en smärre avgift. Därför att de lämnade nämligen in den, varpå den blev offentlig handling. Den är otroligt spännande läsning för dig som gillar mörk socialrealism. Ja, precis. Ja, men det kanske man skulle titta lite på. Det finns ju så jävla mycket sånt där. Alltså, det där händer ju hela tiden. Det är det som är dagens socialdemokrati. Och jag vill hävda att de gamla sossepamparna inte hade lierat sig med Abdi och hans gäng. Alltså jag tror inte det hade sett ut så på 70-talet. Ja, men tänk på hur det har sett ut det här året. Ja. Och vi kan ta några fler år. Soffan Hermansson i Göteborg. Ja. Försökte stå upp mot islamister i MMRK eller vad det heter. Ja. Vad som hände med henne var att hon blev åtalad för förtal. Mm. Och partiet tog sin hand från henne. Mm. Så nu är hon sopgubbe i Göteborg typ. Eller något liknande. Mm. Ja, sen har vi Ebba Östlin i Botkyrka. Mm. Ja, sen har vi nu senast Jamal El-Haj. Mm. Som gick på Hamas-konferens. Mm. Ja, vad har du att säga om det? Finns det något gemensamt här? Ja, det man ska titta på är vilka stöttar partiledningen. Och vilka stöttar de inte, för vad heter hon, Ebba Östlin i Botkyrka, henne ville man ju bli av med, och det är därför man premierar gängkriminella. Soffan, hon kritiserar islamister, så henne klipper man. Jamal El-Haj, nu har inte jag jättesuperinläst, men om han då alltså har kopplingar till Hamas, och så skyddar man honom. Alltså hela den här konferensen, vilket jag försökte säga när jag spelade in med Jens för några månader sedan i maj, när den var, det är ju en Hamas-konferens, och det är väldigt lätt det är väldigt lätt att ta reda på om det är en Hamas-konferens eller inte, därför att det finns bara två fraktioner som är värda att ta på allvar inom den palestinska communityn, och det är Fatah, PLO, eller så är det Hamas. Och Fatah varnade folk för att gå på den här konferensen. Sålunda, eller QED som man skulle säga inom matematiken, med hjälp av uteslutningsmetoden, så kan det liksom inte vara något annat än Hamas. Nej, och det var ju en bred flora av vänsterpolitiker som hade tänkt att gå på den här konferensen. Och sen avbokade de ju bara för att PLO gick ut och varnade folk från att gå. Och sen så går den här Jamal El-Haj ändå. Och sen händer ingenting. Nej. Och det är ju också ett val av Aftonbladet att kanske inte tog drev om det. Ja, men alltså det lustiga är ju att Aftonbladet, om man tittar på deras bevakning över Botkyrka, de har bevakat Botkyrka på nyhetsplats, inte på ledarplats. Där har det varit tyst som i graven, och kultursidan säger inte ett ord. Men var det inte Oisin, vad heter han? Oisin Kant? Är han på kulturen? Jag vet inte. Alltså han skriver bra krönikor om det här.
där hans hårda omdöme i slutet är: jag tror inte allting står rätt till i Botkyrka. Ja. Så de skriver allt som har hänt. Och sen så får människor dra sina egna slutsatser. De lägger ju inte till den typen av demagogik som du för dig med mot Socialdemokraterna. Det reserverar de för Ebba Busch Thor. Mm. Ja, men precis. Men det, även det är ju ett val. Ja, det är klart. Mm. Det är klart att det är ett val. Och att Sveriges största parti har kopplingar till Hamas, eller att Sveriges liksom största partis företrädare har tydliga kopplingar till Hamas, det var också en mindre nyhet än att hatprofilen på Riks, det vill säga jag, kritiserar Socialdemokraterna i rimliga ordalag, kallar en spade för en spade. Ja. Och det var ju den nyhetsvärderingen de gjorde. Ja, exakt så är det ju. Vi borde faktiskt, enligt din egen idé, skaffa de här ChatGPT och gå igenom Aftonbladet och DN och public service-publiceringar för att se vad de här artificiella intelligenserna har att säga om dem. Men grejen är att till slut så lär man sig så att det spelar ju ingen roll. För vi kommer komma fram till då, kolla de hycklar! Och som har gjort så här, lagt 10 000 timmar på bara så här, du vet, den här memen när han målar upp en massa så här röda trådar på en tavla och ska förklara hur allting hänger ihop. Jag känner mig så väldigt ofta. Och så bara landar det så här, alltså sossarna, de är typ så här hycklar och korrupta. Man bara, ja, vi vet det. Ja. Det vi behöver är att bygga ett politiskt alternativ och utmana dem i politiska frågor. Och det enda vi har idag är alltså Sverigedemokraterna som driver på en borgerlig regering för att genomföra en utredning om partilotterier. Jag är ju inte... Jo, men precis, de är väl... Exakt, det finns väl kanske någon form av potential i det här partiet, kan man tänka, att de kanske skulle vara intresserade av att bli en mer renodlad populistisk parti, men de... Vilket parti pratar du om nu? SD? SD, ja. Men de är ju mer intresserade av att bli en del av högern. Att de vill vara en del av det här etablerade. Om du tittar på... Det är mitt intryck i alla fall. Och jag är ju inte med i det partiet. Och delvis... Nej, men du jobbar ju för dem, så du åker in och träffar liksom de här hardcore SD-människorna som hjälper dig att spela in, antar jag. Ja, precis. Jag är ju dock konsult, så jag är ju väldigt fristående. Så. Jag är faktiskt förvånad över att jag har fått kasta så mycket skit på dem som jag har fått göra, för det hade jag ju inte fått någon annanstans. Och så här, jag tjänar på det här, jag kommer att utnyttja det här. Det är väl leninisten i mig som ser möjligheten. Men det är klart att jag kommer ta den här plattformen och skrika så mycket jag bara kan. Och sen den dagen de tycker så här, han är jättejobbig, det tycker de då kanske redan, då kommer de att klippa mig. Men än så länge så fyller jag väl kanske någon funktion, jag vet inte. Strange bedfellows, man. Strange bedfellows. Det är därför du får mig dekonstruktiv kritik. Jag skulle eventuellt vara rädd för dig som statsminister, för jag vill ju inte ha gratis tandvård. Jag gillar ju mina gulnade tänder. Vi kan göra så att du får betala om du vill. Men då skapar du ett samhälle som är orättvist, och sånt gillar jag inte heller. Ja, men det kommer vara orättvist. Och det där är också en grej som jag tycker... Orättvist enligt lag. Det är det jag menar. Okej. Mm. Jag vill ju att alla ska vara lika efter lagen. Det är egentligen min största käpphäst. Ja. Och ta till exempel Aftonbladet. De får ju redaktionsstöd på 12 miljoner per år. Mm. Ja. Så de drivs ju delvis av statliga pengar som du har betalat skatt för, antar jag. För du betalar väl skatt? Får de bara 12? Jag trodde de fick mycket mer. Alltså, nej, Aftonbladet plockar ut väldigt lite press- och mediestöd. Men sen så har de senaste åren så har statsmakten skärpt sitt grepp om redaktionerna. Så då delar de ut ett extra stöd som de kallar för redaktionsstöd. Utöver då distributionsstöd och lokaljournaliststöd och innovationsstöd och vad det nu är för stöd. De har massor med stöd i alla fall. Och det innebär att det är dina egna skattepengar som används för att mobba dig. Liksom. Du betalar för dina egna mobbare. Mm. Och det här är ju anskrämligt. För jag ser dig sitta och skrika. Jag har själv skrikit i perioder när jag tyckte att det varit påkallat att skrika. Mm. Vilket är väldigt ofta i det här landet. Men jag uppfattas ju bara som en arg, gnällig jude som tjatar och skriker på saker som ingen behöver bry sig om. Och jag undrar så här, känner du att du har en större framgång med den här mer konfrontativa metoden? För, på grund av din svenska etnicitet? Jag har ju inte känt hur det är att vara jude, så jag har så svårt att jämföra. Men om vi testar det så kan jag återkomma med ett svar. Just
om vi ska men göra hur den ofta vaknar du upp och tänker så här, men vänta, nu var mitt tonläge för hjält. Jag låter ju som Magnus Bettner. Ja, ibland har jag fan jävligt hjält tonläge. Men ibland känner jag bara så här... Alltså jag pendlar ju. Man sitter på de här mötena. 8 timmar, 9 timmar, 7 timmar. Vissa möten är möten om hur du ska ha möten. Alltså det är så här, Monty Python, Roy Andersson och Djävulen hade inte kunnat liksom regissera den här verkligheten. Det är på senast nu i byggnadsnämnden, apropå äganderätt, så var jag ensam om att tycka att någon stackars flerbarns farsa i ett villområde, han hade målat om sin tegelvilla grå. Ja, okej, okay, och det blev skitfräscht, passar väl in i området, och vet, en viktig detalj i sammanhanget, det är hans jävla hus. Men då finns det en så här gummiparagrafernas gummiparagraf som heter varsamhetskrav, som införs för att sossa ska kunna typ säga ja, vi skiter i den här lagen typ gällande bygglov. Och det är jättebra, för att min huvudregel är så här: låt folk göra vad de vill. I huvudregeln. I 99,9% av fallen så är det så. Och då hade han alltså primat fasaden från en röd tegelvilla till grått. Och har du primat fasaden så kan du, det är fysiskt omöjligt att återställa den till rött tegel. Örebro kommun lurar honom att söka bygglov för fasadförändring i efterhand, för han visste inte om att han skulle söka det, för att så många andra i området har gjort samma sak och de har troligtvis inte sökt bygglov. Då ger man honom avslag. Och liksom, då sitter alla de här politikerna där inne och jag bara så här känner att nu börjar pulsen. Jag har hållit mig lugn i 6 timmar på det här mötet nu med de här sördiga individerna som du... Det är så svårt att beskriva de här karaktärerna, men tänk dig det värsta som finns typ. Och då så konstaterar de, det gör ju lite ont, men vi måste ju ändå rösta för att han inte ska få bygglov för den fasadförändring han redan gjort. Varför? Därför, det de säger då är att, för att om han, och jag svarade på det, men så här, jag sa så här, ni är dumma i huvudet, låt han, så här, vi skiter i det här, låt det vara. Så här, det är klart och det är fysiskt omöjligt. Vi har till och med utlåtanden från entreprenörer som säger liksom att det går inte att återställa fasaden. Någon politiker säger då, ja men han kanske kan måla de gråa målade tegelstenarna röda så att det ser ut som att det är en röd tegelvilla. Det är på den nivån det. Och sen när de då säger till mig, för jag håller något tacktal om att så här, jag är otroligt tacksam att ni alltid så här, kastar alla människor på soptippen så att jag får monopol på att vara den enda människan som inte är helt dum i huvudet i den här nämnden och så vidare. Då har det liksom suttit en moderat där och så här, laddat på en kommentar. Och han är så jävla nöjd och stolt när han lägger den. Och han säger då till mig, men hur ska vi göra med alla andra då? Va? Hur ska vi göra med alla andra som söker? Och då menar jag på naturligtvis att han har ju världens viktigaste poäng, för att om vi låter den här människan få ha sitt hus i fred, då kommer det innebära att alla andra i Örebro kommer smeta bajs på sina väggar. Och så kommer de resa så stora statyer av penisar, typ. Och här är jag ironisk för de som inte förstår. Att så här, det jag menar är att det kommer inte hända ett jävla skit om vi låter den här medborgaren vara. Och folk är generellt sett ganska måna om att de har fina hem. Och vi kan också besluta i varje enskilt fall precis hur fan vi vill. Men ändå så gör de så här. Och det här är kanske inte så här världens mest så här, vad ska man säga, viktigaste fråga för Sverige just nu. Men i den frågan så hittar du så mycket av den här illogin ihoppressad i ett koncentrat. Och det som händer nu då för den här kraken är att han kommer då troligtvis behöva betala ett vite på 50 000 kronor per år. Tills dess att han har återställt en fasad som inte går att återställa. Alltså, och sen kommer folk till mig och säger så här: hur kan du vara så arg, Marcus? Jag träffar de här jävla idioterna dag ut och dag in. Och jag träffar de här människorna som utsätts för det här maktmissbruket. Ja, därför att politiker ska ju inte ens sitta och besluta om vad en människa gör med sitt eget privata hus. På riktigt. Nej. Så det är ju en helt absurd situation till att börja med. Ja, och vi är ganska långt från... Och det är ju det här... Det här... Alltså,
Och vi avtrubbas ju det här. Vi går ju och tror, vi inpräntar i oss själva att det här är normalt förfarande. Ja. Nu när folk sitter och lyssnar på det här, så det sitter någon jävla idiot där ute och bara fnyser och tänker så här: ja, men vadå? De har ju rätt. Ska alla bara få göra vad de vill på sin fasad? Ja, precis. Alla ska få göra exakt vad de vill på sin fasad. Det är mitt budskap. Ja. Vill de måla graffiti så får de måla graffiti. Det är deras fasad. Men de andra partierna i Örebro, brukar de uppskatta ditt... De hatar mig. De hatar, alltså, de tycker också att du har ett spetsigt tonfall. Ja, och det är absolut inte bara sossarna, utan det är, inklusive Sverigedemokraterna går ju upp. De höll ju en anförande någon gång när jag hade skällt ut hela församlingen, så gick ju deras företrädare upp och sa: ja, som ni ser, nu har mångkulturen kommit in i fullmäktige. Och även här så förespråkar jag assimilering, för jag tycker det är mycket trevligare med en god ton i politiken. Och det är så de trivs ju med varann. Men det här kanske är bredare än sossarna liksom, därför att det här är ändå en sverigedemokrat, så vad är det för fel på vår befolkning då? Allvarligt talat, vad är det för fel på befolkningen? För det, alltså, om sossarna under ett år, så det kommer fram liksom, de bedriver skattefria kasinon. Ingen annan får bedriva skattefria kasinon. Nej. Men de får göra det. De har allierat sig med Vårbynätverket. De hjälper till att samla in pengar till Hamas. En terrororganisation som alltså är en terrororganisation, inte bara i Sverige utan i hela EU, där arrangören för den här konferensen just har blivit arresterad eller häktad i Holland. Mm. För det är vad som har hänt. Och de kallar det här för att han har liksom fått in 65 miljoner kronor till Hamas på ett Hamas-event i Malmö i Sverige i maj, är vad som står i artikeln. Ett Hamas-event i Sverige. Ja. Mm. Och det här pågår med alla politikers goda minne. Det är liksom ingen som försöker sätta stopp för det. Det kanske har med organisationsfrihet att göra, eller föreningsfrihet, eller vad det nu kan vara. Men det borde inte ha det, därför att de samlade ju in pengar till Hamas, som är en terrorklassad organisation. Ja. Och så Botkyrka, det är så absurt, så jag vet inte vad jag ska börja liksom. Och listan tar ju aldrig slut. Och det är så här, och jag är så avtrubbad, så jag bara, jaha. Och sen någon gång ibland så kanske jag har lite mer blodsocker, så jag orkar skrika till och bara, era jävla, och så drar jag någon svada. Men det spelar ingen roll vad jag säger. Och grejen är, i de nämnder där det sitter andra fina, söta Örebropartister som kanske inte svär lika mycket som mig, utan kanske är väldigt välartade, ordnade, och som bara så här ställer en fråga så här: är det verkligen lämpligt att förvaltningen aktivt uppmanar Ibn Rushd att söka skattepengar? Är det lämpligt? Så snällt ställer man frågan. Och då får svaret: tänk på tonen! Hota inte tjänstemän! Ja, okej. Okay. Och hur hade du velat uttrycka det? För jag vet hur jag hade velat uttrycka det. Ja, det är... Ser du, du måste sträva, din lilla Örebro-pojk. Du måste liksom leta efter kritiken i det. Det är enkelt. Ibn Rushd är islamister. De ska inte ha skattemedel. Nej, jag vet. Jag har sagt det. Jag har sagt det här 1000 gånger. Alla de här öppna dörrarna är redan insperkade. Men de lyssnar inte. Och det spelar ingen roll vad jag säger. Jag kan ställa mig och vifta med kuken och pissa på väggarna. De kommer reagera likadant. Alltså det är så här, det spelar ingen roll hur mycket jag skriker. Och då på frågan så här: är det framgångsrecept att skrika? Men vad fan ska jag göra? Nej, alltså, jag har fått den frågan hur många gånger som helst. Men så här, Aron, ska du inte moderera din ton? Varför använder du så hårda ord? Och om man bortser från det uppenbara hyckleriet, för jag menar, vänstersidan använder ju väldigt hårda ord, alltså nazist, fascist, rasist är hårda ord om sina meningsmotståndare. Jag menar, läser du Jens Liljestrands Twitter, så är det liksom, det är Putin-vänner och Orbán-vänner och det är väldigt lösryckta påståenden. Men de behöver ju aldrig stå till svars, utan de kan uttala sig hur hårt som helst. Så det är ju något fel på vår befolkning. Ja, fast jag vet inte fan om det är det. Alltså, ibland så känns det som att vi är lite som... Tänk dig typ bunderna på medeltiden.
Mm. Man försöker sköta sitt. Mm. Man är typ i Småland och sen dyker det upp någon jävla fogd och bara vi ska gå ut i krig mot Danmark. Bara, Danmark, vilket håller det då? Du ska betala skatt. Den bild jag får i huvudet är från The Search for the Holy Grail. exakt så. När de sitter och kloppar förbi där. Bönder bara, no, we have a social anarchic experiment going here. We don't have a king. Ja, men typ, de ligger i leran där. Det ser ut så där helt slitna. Mm. Och så bara dyker det upp någon jävla fjant i och finare kläder på en häst och bara så här, nu ska ni skicka er förstfödda son, han ska dö för kungen. Och bara, ja, vem är det som är kung nu då? Man vet inte det, man har ingen koppling till det här som händer i huvudstaden. De har mer koppling till makten än vad svenska folket har idag, trots att vi har en representativ demokrati. Det känns lite så ibland, för att det är så här, folk står där och grillar sin jävla fläskfilé. Och skulle man lyssna på vad de flesta typ svenska män säger mellan raderna när de dricker sin Pripps Blå 3,5 eller vad det nu är, är ju liksom att, ja, men de vill ju se blod. Alltså, ja. De ger ju uttryck för det, de vill ju se blod. De är ju, alltså, det har gått så långt. Och det här fattar inte finfolket i Stockholm som klagar om mitt språkbruk. De borde vara oroliga för de realpolitiska effekterna som de har skapat. Det är där de ska vara jävligt oroliga för, men det förstår de ju inte. Där tycker jag du gör en väldigt god poäng när du talar med journalisten från Aftonbladet. Och det är att så här, hade det inte varit för hur media och politiker i Stockholm beter sig, då hade du och jag inte existerat som kulturella fenomen överhuvudtaget. Vi hade inte funnits. Exakt. Liksom. Nej, det hade inte. Så det har du ju rätt i. Alltså, du och jag är en del av konsekvenserna. Vi är en del av den backlash de själva skapar när de ringer och frågar dig om du inte ska moderera din ton i ett samhällsklimat där barn skjuts till döds på gatan. Liksom. Ja, men precis. Och han kunde ju inte svara på det heller, vilket språkbruk man ska ha när barn skjuts. Nej, eller så ville han inte. Men jag tycker faktiskt, om jag ska vara ärlig, jag tycker även där, det här mellan raderna, vad svenska män uttrycker mellan klunkarna från Pripps Blå och röken av fläsk T-bone steak från sin grill. Det tyckte jag framgick även i hans tonfall mot slutet. Om man nu ska anmärka på människors ton så måste jag säga att du verkade nå fram till honom. Han lät ledsen. Uppriktigt ledsen mot slutet. Mm. Som om som att något gick in. Liksom. Jo, vissa kanske förstår det där. Men så jag får han ju betalt också för att sätta dit dig. Så. Ja, men och det... Och han är väl inte egentligen den stora boven i dramat, utan han har ju fått order. Ja, så är det. Och det är så här, de har ju säkert på, och vi vet ju hur det är på de där tidningarna, de går in och de detaljstyr vad som ska skrivas. De ändrade ju rubriken från liksom Marcus Allard om Riks till hatprofilen om Riks. Och så här. De är ju inne och det är ju propagandamaskineri såklart. Det är ju inte som att du har, som på Nyheter idag, där Chang typ ligger och sover och vaknar bakfull och så har man skrivit artiklar. Hej vilt som man vill typ. Vad är det här för någonting? Jag har skrivit om dig, Chang. Ja, vadå? Typ. Alltså, det bara... Men Nej, det är hemskt. Jag vet inte riktigt vad man ska göra längre. Det här är liksom det tredje avsnittet i rad med vad man skulle kunna kalla sossebashing jag gjort nu. Du kommer komma ut om cirka 2-3 veckor det här. För jag antar att, med tanke på att de inte vill göra något åt problemen i sitt parti, att vi kommer ha oändligt med material för det. Och det är det som är så sorgligt, för man pendlar ju mellan likgiltighet och ursinne typ. Och gällande det här som du sa, det här, det är något fel på befolkningen. Jag har så svårt att landa i den sluts... Alltså, jo visst, 40% vill du rösta på den här partiet? Men vad är alternativet då? Nej, men jag tror ju på riktigt, för att återvända till vår ursprungliga diskussion. Att de är beroende av sossarna. Dels så tror jag det. Att det är så många som är direkt och indirekt beroende av socialdemokratin att de inte kan tänka sig att avskaffa den. Dels så är det så att socialismen har förstört landets kultur. Alltså, människor har ingen gud annat än socialdemokratin längre. Jag säger inte att, alltså förstår du, det behöver liksom inte vara Gud, den kristna guden. Jag säger bara att det som är Gud i Sverige idag är socialdemokratin. Och då måste man titta på vad socialdemokratin har för etos. Med risk för att låta som en marxistisk demagog som utnyttjar den nuvarande samhällssituationen i syfte att bygga en
plattform av makt för att krossa denna socialdemokratiska regim, så skulle man kunna tänka, vad gjorde Martin Luther? Han gick inte ut och sa så här: kristendomen kan suga min kuk, utan Martin Luther sa så här: kristendomen är bra, och problemet med katolicismen är att den inte är tillräckligt mycket kristendom. Mm. Så han bygger ju inom ramen för den etablerade hegemonin, så skapar han en mothegemoni. Eller hur? Ja, det är smart, vad smart marxistisk taktik. Ja. Pre-Marx, men ändå. Mm. Ja. Som sen summeras av Gramsci. Gud, folk som själv identifierar sig som marxister kommer bara, varje gång de hör intervju med mig så sitter de och bara skriker, för att jag så här bara tar alla de här dogmen och begreppen och bara kletar ihop dem och så här slarvar jättemycket. Alla akademiker bara, men du är sant, du blandar. Men det här med beroendet av sossarna, jag tror verkligen det. Jag håller helt med dig där. Jag vet inte exakt procentsats, men jag tror att en väldigt stor del av befolkningen är ju de facto i någon form av beroendeställning till socialdemokratins, ja. Alltså, och då måste man titta på vad de har för etos. Det är det jag menar. Och deras etos är, från Axel Hägerström och framåt, makt är allt. Det finns ingen mening i tillvaron överhuvudtaget. Med det, alltså det är den svenska tolkningen av socialismen, kan man säga. Med det så liksom följer då det klassiska socialistiska dogmer, som att meritokrati är dåligt, eget ansvar är dåligt, individ existerar inte. Och alltså, tar du bort individen och det egna ansvaret, då är det självklart att du är beroende av statsmakten för att förändra din situation. Så ju sämre det blir i välfärden, det som är det då, det heligaste av allt, statsmakten, det svenskarna aldrig kan tänka sig att göra sig av med, välfärden. Mm. Att de hellre inte har vägar, armé, rättsväsende och polis. Men grejen är den att om folket får faktiskt säga till om det, så skulle vi ha vägar, armé, rättsväsen och polis, men vi skulle ha något färre genusvetare. Nej. Vi skulle ha det. Nej, för folket får säga till om de här sakerna, och de har inte sagt ifrån. Nej, du har ju absolut en poäng. Så vad jag menar är att kulturen är förstörd. Vi är så söndersocialiserade att vi inte kan ta eget ansvar. Vi litar inte på våra egna meriter. Vi förutsätter att staten ska reda upp den oreda den har ställt till med. Alla de här journalisterna och politikerna som har ställt till med det här, mörkat stora skeenden i decennium. Ingen har behövt ta personligt ansvar, för personligt ansvar existerar inte, utan är någonting fel så måste det vara systemets fel, och då är det ingens fel. Men vad skulle de ha röstat på då? Nej, men alltså, någon gång under sin historia så bör alla folk som har en egen nation slipa sina grepar, vira sina facklor och marschera till slottet. Jag behöver inte säga det med ett högt tonläge. Jag säger bara att om man är så fredskadade som svenskarna är och aldrig har gjort revolution mot sina herrar, ja, då har man ett problem. Man har ett kulturellt problem med att säga ifrån, med att vara kritisk, med att ta eget ansvar. Därför att i slutändan så är det så att jag tror liksom så här, demokratin, ja, alltså alla våra politiska riksdagspartier sitter i statens såld. Det är vad partibidrag är. Det är mutor till partierna för att de ska vara mer trogna mot staten än sina medborgare. Pressen får pressstöd för att den ska vara mer trogen mot staten än sina läsare, lyssnare och sina tittare. Så länge de här funktionerna finns kvar så går det inte riktigt på demokratisk väg. Och jag säger, alltså, man får tolka det här hur man vill. Men då går det inte att förändra läget. Utan det enda vi har att se fram emot är en samhällskollaps. Den kanske sker imorgon, den kanske sker om 20 år. Vem vet? Det vi är inne på nu. Men det är dit vi är på väg. Och det kommer inte att kunna avhjälpas av de som har ställt till med problem. Det är helt sant. Det är helt sant. Och därför behövs det nya politiska partier. Och då är frågan, och att bygga det är ju inte bara gjort på en piskvart. Och där du är inne på det här med att vi behöver någon form av revolution är ju i princip det du säger, eller hur? Ja, det är det jag säger. Därför att jag har svårt att se hur det vid det här laget... Alltså det kommer ju bli sämre härifrån. Och jag vet att vi har fortfarande lång väg kvar att falla. Men som nybliven far så gör det mig väldigt orolig. Man kan säga paniskt skräckslagen faktiskt. Och det där är en sund insikt. Och man kan prata om så här revolution på det här pubertala
sättet. Det är inte det jag gör. Det. Nej, exakt. Och jag håller med dig. Jag känner med dig. Att det här är att det här är verkligen Sverige går sönder och vi måste bryta med det rådande. Vi måste hitta något utanför det rådande för att kunna råda bot på det rådande. Vi kan inte göra det innanför det rådande. Och det är ju det som är det revolutionära tänkandet någonstans. Att våga ha det. Och här kanske jag vet inte, det var du som tog upp det här först ska sägas. Men det här är väl också lite av en marxistisk, att den här att nej, men alla samhällen har ett slut. Och det kollapsar på grund av de inneboende klassmotsättningarna. Och Sverige är inget undantag. Och det vi behöver är ju någonstans ett fungerande jävla land. Men det har blivit en sån jävla radikal grej att ens konceptualisera i det här landet. Att, och det är därför du måste göra det här brottet med det rådande. Så att nu, kanske jag svamlar lite här, men att slutsatsen är att du kan inte förändra inifrån de här etablerade partierna. Det kommer inte gå. De här etablerade partierna kommer dock sniffa den här förändringen, kommer sniffa tendensen så fort det börjar brännas, och då kommer de direkt komma och försöka påstå att de nu är allt förlåtet, de har varit naiva, nu har de ändrat sig, men de kommer aldrig göra det. Man behöver rycka upp de här problemen med rötterna. Ja, men vad händer då om du om någon mot all förmodan skulle vilja skaffa avkomma med dig till exempel? Ja, och du sitter där tryggt och lugnt i kommunfullmäktige och fyller dina fickor med skattebetalarnas pengar. Och sen så kommer ni in i riksdagen. Örebropartiet kommer in i riksdagen. Jag vet att det är osannolikt för du satsar på lokalpolitik enligt subsidiaritetsprinciper och grejer, men ni kommer in i riksdagen. Du blir statsminister. Kommer du verkligen förändra någonting då när alla de här människorna i Örebropartiet som är genuspedagoger och postkoloniala teoretiker kommer och skriker efter mera pengar för att du ska leverera röster liksom till dig? Det där är jätteviktig poäng, för att jag tar inte in folk som man i ett tidigt skede märker att de inte kommer löpa linan ut. Vi tar inte in folk i partiet som vi fattar, de här kommer inte vilja implementera den. De här är inte skapta för att föra den typen av politisk konflikt som vi måste föra. Och det är också min kritik lite mot Medborgerlig Samling. Det här är ju ett ungdomsförbund för borgerliga vuxna. Som på gillar att dricka. Men de gillar att dricka vin, och det är inget fel att dricka vin. Men det är ju liksom det här med, jag ser inte den typen av aggressiv populistisk strävan som krävs i det här landet. Utan det jag ser, det är bara så här, lite uppgraderade kanske moderater. Folk som tycker att så här, SD är lite för vulgära på ett sätt, som man vill ha lite annat. Alltså, det räcker inte. Du måste bygga ett parti som du redan har du spelat Civilization? Nej, jag har suttit bredvid och tittat på och kommit med goda råd, så jag vet. Ja, bra. Det är också väldigt kul att du aldrig spelat spelet, men att du ändå kommer med väldigt goda råd. Det är jävligt bra. Men i runda ett så måste du ju veta ungefär vart du ska vara i runda 100 eller 200. Du måste ju ganska tidigt tänka så här, ja, men vart ska vi egentligen? Ja. Och det finns väldigt många lokalpartier i det här landet som så här, jag vill stoppa simhallen. Mm. Okej, och så stoppar du simhallen. Ja, nu lägger vi ner. Hej då. Att det tar slut där. Och det är helt okej. Så, men jag har en ambition och jag vill bygga någonting nytt i det här landet. Och jag säger det återigen, jag vill ta bort transferiatet som klass. Och skulle jag ens närma mig makten, då kommer de ju typ skjuta mig. Ja, det tror jag också. Eller det kommer ju bli, för jag menar, titta på hur det är redan nu. Det enda den här regeringen har lagt fram är en utredning om partipolitiska lotterier. Som att vi måste utreda att det är orättvist att de har särlagstiftning. Mm. Det behöver ju inte utredas, det räcker ju med att konstatera att de har särlagstiftning, det är orättvist. Och sossarna går ju i spin. Alltså det är ju verkligen... Så hur tror du det kommer bli om ett riktigt radikalt politiskt alternativ faktiskt skulle få makten och börja säga så här... Eller jag menar, jag har haft Adam Danieli som gäst i den här podden. Jag vet inte om du känner till honom. Jag tror han är någon ung Fria Moderata ungdomsförbundet från början. Ja. Han har skrivit en rapport som heter Kommandohöjderna. Den har jag läst! Ja. Och den är väldigt, väldigt bra. Han har ju verkligen från ett spelteoretiskt perspektiv tänkt så här, vad är det för liksom orättvisor som är inbyggda i systemet? Och jag har ju intervjuat honom för dekonstruktiv kritik.
alltså, kommer ju mest med kritik, men jag väljer ju också gäster utifrån människor jag tror kan komma med konstruktiva förslag. Mm. Så tjänstemannaansvar till exempel driver jag hårt, därför att jag tror att det vore bra att få in ett tjänstemannaansvar i Sverige. Eller att vi ska ha en författningsdomstol, ja, och kanske till och med en författning och negativ yttrandefrihet och inget ABF och inget folkbildningsråd och sådär. Mm. Så det är ju så, då, det är sånt jag försöker komma fram med. Men nu har jag tappat tråden varför jag tog upp det här. Men han är väldigt bra i alla fall, Adam Danieli. Ja, vad pratade vi om? Vi pratade om... Vad tror du skulle hända om man tillämpade hela den rapporten? Ja. Alltså rakt av, från början exakt, till slut. Exakt. Bort med Hyresgästföreningen, bort med partilotterierna. Då kommer ju inte Aftonbladet skriva hatprofilen, utan då kommer det ju stå... Hatprofilen gömmer sig här. Ja. Och sen under så kommer det vara så här clickbait-annons, typ så här, hur man kan köpa typ ljuddämpare från A-lotterierna som ägs av sossarna. Det kommer ju typ vara så. Eller, alltså, det är inte ens ett skämt. Det är klart att de kommer bli militanta. Ja. Det är klart att dagen, alltså om du tittar på deras överreaktioner nu, då skriker de så här, ah, det är våld! Bara du har typ har sagt så här, jag tycker Magda är dum i huvudet, typ. Alltså, det är hatretorik! Naturligtvis kommer de bli sjukt mycket värre då, dagen man skulle hota deras makt på allvar, i form av att man inte bara säger utred det här, utan man säger till de här tjänstemännen som förväntar sig att de ska få utreda det här: du är sparkad, för vi behöver inte utreda det här, dessutom kostar du pengar och nu inför vi det här. Så hur tror du, med anledning av det, hur tror du rädda de borgerliga partierna är för en sån reaktion? Alltså en riktig våldsreaktion från vänstern? Alltså jag tror inte det finns på kartan att de tänker så mycket kring... Tror du inte? Nej, jag tror inte de tänker i de termerna. Tror jag inte. Den typen av insyn har jag inte på det sättet. Men jag tror inte de tänker... Jag tror att för vänstern tänker ju så. De tänker ju så här, Riks hatar oss så mycket och det är därför en förvirrad NMR-are i Almedalen hugger ihjäl. Jag tror inte de gör den analysen, för då hade det sett annorlunda ut, tror jag. Och då hade man arbetat mer med andra institutioner än bara media. Så jag tror inte alls man har den bilden av att... Utan det här är ju medveten strategi. Att så här, ja, men så här har de ju hållit på förut. Du vet, så här, Morgan Johansson går ut och säger ja, det här är fascism och nazism, om något förslag som SD har lagt, och sen dagen efter så lägger han samma förslag och så lyckas han göra någon slags socialdemokratisk intellektuell kullerbytta och slå knut på sig själv och förklara att så här, just idag är det inte rasism och fascism att föreslå det här. Och det är ju då att man, ja, men det är fake, så jag tror inte de upplever det på det sättet. Men skulle du hota deras makt och deras försörjning, Då kommer de ju bli lite som när du slår ner ett getingbo. Nu är ju inte Morgan Johansson här och kan försvara sig från att bli kallad landsförrädare, vilket är vad du har kallat honom i vissa av dina klipp. Du har sagt landsförrädare om Morgan Johansson, vår Vi ska vara rättvisa här och säga att det är väldigt, väldigt, väldigt många fler än Morgan som de är. Ja. Och du har, antar jag, använt ordet folkutbyte. Ja. Och det här är ju ord, landsförrädare och folkutbyte, som man inte får använda för vänstern. Varför kritiserar de dig för de här sakerna, och vad är i så fall motdraget? Varför de kritiserar mig för att jag använder förbjudna ord? Nej, men varför just ordet landsförrädare är så känsligt? Och varför ordet folkutbyte är så himla känsligt? De menar väl på att man drar paralleller till någon form av fascistisk mylla, typ. Ja, men då kan man verkligen titta på ditt språk vad gällande parasiter, termiter. Jag menar, du är ju marxist, så du måste ju själv veta varifrån den här typen av språk kommer och vilka typer under historien som har använt den här typen av terminologi. Ja, det kan du nog hitta jävligt brev från, tror jag. Men jag har inget problem med mitt egna språkbruk. Och det kommer från mitt hjärta, Aron. Och när det gäller landsförräderi och framförallt folkutbyte, så... Anledningen till varför de inte vill att man ska prata om de här sakerna är för att det är ett faktum. Och de förstår ju att de kommer ju behöva stå till svars för den här skiten. Och där håller jag med dig. Landsförrädare är de, och folkutbyte pågår. Däremot parasiter och termiter, det håller jag inte med om. Därför att de flesta
termiter och även parasiter bygger fungerande samhällen utan gängvåld och stora bidragssystem. Jag menar, termiter har i 100 miljoner år byggt välfungerande samhällen utan de här problemen. Du hör inte talas om gängkriminalitet inom termitsamhällen överhuvudtaget. Det är... Eller för den delen Hamas-finansiering. Aron, termiter... du har en viktig poäng. Jag... Till alla termiter som lyssnar där ute, jag ber om ursäkt. Det var dumt att jämföra er med dagens socialdemokrater. Ni är mycket bättre. Strävsamma, de är produktiva klasser, ska du veta. Ja, de hittar ett fint ekbord och så går de in och svarvar där lite som de vill. Ungefär som sossarna har gjort med svenska samhället på senare år. Där, då återkommer vi till den här sorgen du känner. Därför att landsförrädare är ju korrekt. Sverige är förändrat i grunden för alltid. Ja. Så, ja. Så är det. Och eftersom du inte är SD-are så antar jag att du inte är så pigg på att försöka vrida tillbaka klockan. Eller ens tror att det går. Tror att det går. Alltså när det gäller att ha en heterogen befolkning, menar du? Till exempel? Ja, jo, men det, alltså, åh herregud, det här är en väldigt stor diskussion. Ja. Jag tror inte det är naturlag att vi måste öppna gränser. Jag tror definitivt att det går, eller så här, jag vet ju att vi kan stänga gränserna. Mm. Jag vet ju att vi kan initiera en återvandring. Sen kan man i detalj diskutera hur ska det gå till, vilka delar av befolkningen ska man så här, titta på. Men hur ska på? Du göra med sådana som mig? Jag är ju född här, mina föräldrar är födda här, jag är inte etnisk svensk. Jag skiter väl i dig. Vad fan, jag har ingen, varför tar du ens upp dig själv? Alltså du är ju helt, jag betraktar dig som, vare sig du vill eller inte, en del av mitt lag. Vi är strange bedfellows. Jag bara undrar hur det ska gå till. Därför att Sverige är nu sedan 70-talet heterogent. Och sen 2015 ska vi inte... Jo, men det är så här. Vi är ju sjunde plats i världen i hur blandad befolkning vi har. Jo, men det är en skillnad på typ att är du troende? Nej. Nej. Men du firar judiska högtider typ. Ja. Ja, vem bryr sig? Vem fan bryr sig? Det är liksom så här. Ja, jag äter ostbågar och dricker champis. Du firar din jävla... Det gör väl du också kanske. Vem bryr sig? Alltså, det är så triviala skillnader. Men det är ju där som diskussionen har varit under så lång tid. Så här, men ska man kunna få ha... Men så här, du kastar inte din dotter över balkongen. Du konspirerar inte för att upprätta sharia i ditt bostadsområde. Så här, knack, knack, vem där? Aron Flam bara, hej, jag vill tala med dig om införande av sharia. Har du hört talas om sharia? Jag hatar socialdemokratin och det här är ett alternativ. Det gör ju inte du. Och det är ju lite det som är problemet, typ att vi har på riktigt parallella samhällen som växer fram i det här landet. Mm. Det måste vi slå ner brutalt på. Men du menar att vi ska försöka sikta på att återgå i alla fall, om inte till etnisk homogenitet så till homogenitet? Återgå kanske är fel, vi ska uppnå det. Vi ska uppnå homogenitet. Ja, men det behöver väl så här. Varför kan vi inte lära oss acceptera heterogenitet istället? Det är för jag vill ha ett land. Ja, fast vi kan ha ett land som är heterogent. Vi har ju det nu. Vi kan inte ha det, Aron. Vi kommer inte kunna ha Sverige som Sverige. Vi kommer inte kunna ha det med den här invandringspolitiken. Men nu pratar vi bland annat om de som redan är här. Vi har ju tagit in... Ja. Alltså, vi gick från 8 miljoner till 10 miljoner. Ja. In the blink of an eye, som man säger på engelska. Mm. Och de flesta av de människorna är utomeuropeiska invandrare. Och det är ju så läget ser ut just nu. Så ser läget ut, ja. Mm. Och man får ju spela med de korten vi har. Ja, och det är exakt. Du kommer inte få liksom... Då kan man konstatera som du... Mm. Antingen kan man säga som du, så, men vi vill ha en kulturell homogenitet i Sverige. Mm. Det kommer kräva väldigt stora statliga insatser. Mm. Stora sociala ingenjörsprogram för att homogenisera folk. Det är en blandning av grejer som jag tror krävs. Och i vissa fall så kanske det hjälper att inte lägga en massa skattepengar på vissa saker. Då kanske det reder sig självt. Ja, men alltså, jag är ju en förespråkare av så här, men nu är vi i det här läget. Då tycker jag vi
Vi skär ner på så mycket som möjligt av statliga funktioner. Mm. Och sen så slänger vi upp allt i luften i 20 år. Och sen så ser vi vad som landar var när meritokratin är tillbaka. Ser vi vilka som är bäst. Och så får de hjälpa till i samförstånd att styra landet. Man behöver en uppsjö av åtgärder. Och till alla nu som får för sig att de ska skriva till mig och berätta vad jag borde sagt i den här diskussionen, så kan jag säga att den här diskussionen kommer inte vara tillräckligt lång för att kunna gå igenom allt man behöver göra. Men jag tror att man behöver ha en uppsjö av olika åtgärder. Men jag tror att man ska sträva efter att ha en homogenitet. Sen kommer det vara... Vi kommer inte få Sverige 1950 igen. Nej. Det kommer vi inte få. Och sen, men vad är det för sorts homogenitet? Det är det jag menar. Ja, men jag kan ju köpa homogenitet när det gäller värderingar. Grundläggande värderingar. Yttrandefrihet, äganderätt... Okej, det jag menar är primärt en kulturell homogenitet, att vi är överens om vad det är för lager och regler som ska gälla i det här jävla landet. Exakt, det tycker jag är helt okej. Och det blir ju då naturligt också att så här, man kommer ju landa i så här, ja, men jag tycker inte att svenska ska bli en minoritet i sitt egna land. Jag tycker det är en relevant poäng. Och sen så här, men vilka räknas in i som svenskar inte så här? Är Malcolm svensk? Ja, Malcolm är svensk. Är Aron svensk? Jag tycker Aron är svensk. Mm. Så här, jag... Men då utgår du från något sorts medborgarskapsbegrepp. Ja, det gör jag ju. Ja. Och sen, men sen så... Och det är ju så många lager i det här. För att det är så här, de invandrare som kom för typ 30-40 år sedan. Ja. Det är ju ett helt annat universum än om du tittar på vad vi har idag. Typ. Att det är ju så antisocialt i vissa delar av det här samhället. Så det går ju knappt att beskriva det. Och sen så bara kommer ju det här. Men inte alla, nej. Men tillräckligt jävla många. Alltså justitieministern har ju gått ut och sagt att det är 30 000 svenskar som är med i kriminella gäng och 3 nya rekryteras varje dag. Det är alltså fler än som bor i Alingsås och fler än vad vi till dagligdags har anställda inom försvaret, inklusive kokerskor, tvätterskor, administratörer, kommunikatörer, och människor som hissar prideflaggan utanför högkvarteret. Och då kan man tänka så här, hur ska du med hjälp av typ batikhäxor, fritidsgårdar och alla andra såna här inövade, intränade läten som du ska kräka sig upp och representera, eller presentera, hur ska du lösa det här problemet? Det går ju inte. Utan då kommer du behöva en helt ny horisont av nya åtgärder. Och de här 30 000 personerna, ledordet måste ju vara att de måste avlägsnas från Sverige. Alternativt så måste du ju ha typ fängelser som är på ett sätt som vi inte är vana vid i det här landet. Ja. Alltså du behöver ju bli av med de här människorna på något sätt. Och sen du har väl ett gäng illegala i Sverige också. Det är ingen som vet exakt hur många. Men... Nej, och där är ju också ett så här, 3000 olika typer av vad är det för typ av människor vi har i det här landet. Alltså, och så har du ju de här som har kommit hit, ja men de jobbar och de gör inte fluga för när typ. Och det är det som, när du gör den här typen av åtgärder och ju längre du låter det gå, desto mindre desto större är ju risken att det drabbar folk som kanske egentligen inte har gjort något. Ja, nej men det är det jag tror. Jag tror att vi sådana som du och jag är liksom försmaken på vad som komma skall. Mm. Därför att sen så kommer någonting betydligt värre och mer drastiska åtgärder. Mm. Och det är vad som kommer hända med den inställning socialdemokratin har. Och jag vet inte om vi kan göra så mycket åt det. En del av anledningen till att jag skriker så mycket och gör det här är ju för att förhindra just en sådan utveckling. Mm. Jag vill hellre se något sorts hyfsat stabilt centrum, även om jag vill ha mycket högre i tak än vad det har varit i Sverige hittills och är i Sverige idag, så tror jag ändå att om man vågade diskutera, för jag tror ju grundläggande värderingar är väldigt viktigt. Ja. När Danmark gjorde en undersökning på vilka grupper som begick brott, så visade det sig att den japanska invandrargruppen i Danmark begick minst brott. Alltså mindre brott än infödda danskar. Så det är ju en lösning då, att vi flyttar alla från Sverige och ersätter det med japaner. Mm. Då får du ett land. Får jag ett land? Men jag får inte mitt land längre. Nej, men det är rädd kan vara förlorat. Eller det är det land du har. Och du vet så här, jag tror ju på det här. Alltså jag... När du beskriver så här average socialist, problemet är att det stämmer ju inte på mig, så jag kanske inte är en average socialist. Men jag vill ju ha, jag tror ju på meritokrati också, för det är väldigt opraktiskt
med allt annat. Ja. Jag vill ju få saker gjort liksom. Och vill du sträva efter produktivitet, då behöver du vara meritokrat. Full... Ja, typ. Ja. Men då kan lagom inte vara idealet. Och det är också en sån här grej. De här idealen som byggde den arbetarrörelse du säger dig älska så mycket. Jag tror att de killarna, oavsett hur socialistiska de själva blev under sin ungdom, när de blev revolutionärer, så hade de ändå vuxit upp i en klass som höll kyrkan högt, som älskade nationen, trodde på traditioner och försvar och rättvisa och rättväsende. Men det är ju de som utgör socialismen av dem. Nej. Nej, för det fanns en massa arbetare som trodde på de här idealen och inte blev socialister. Inte massa kanske, men en del. Men den övervägande majoriteten av Sveriges befolkning hade själv identifierat sig som socialister om du hade frågat dem 1950. Ja, utan också, tvekan. Ja, och de hade också sagt så här på frågan: vill du importera tredje världen och skapa asociala bosättarkolonier i varenda jävla stad, mitt ibland er som förnedringspissar dina barn i munnen? Så hade de svarat nej, jag kommer använda våld för att förhindra den utvecklingen. Ja. Och de hade gjort det utifrån en socialistisk ståndpunkt för att, och sen man kan hålla på och snacka så här, vad är socialism och vad är inte, så här, vad är det en inherent ondskefull ideologi och så vidare, eller kan det finnas så här, någonting som man kan plocka ur det där? Jag tror ju faktiskt inte det. Och det har att göra med att så här, många svenskar, de säger så här, men vad skulle vi vara utan stora transfereringar? Ja, men alla ideologier går med på transfereringar. Det är inte en socialistisk idé ens. Alltså, förstår du vad jag menar? Utan idén om transfereringar eller pension eller folktandvård föregår socialismen. Mm. Ja. Ja, skitsamma. Jag tycker att det finns bra grejer i den traditionella socialdemokratin och socialismen. Jag har förstått det. Och jag får väl tycka om dig ändå, helt enkelt. Ja, ja, det får du göra. Ja, det får jag göra. Men, ja, nej, men vi får se vad fan det här landar. Men det är klart att saker kommer gå... Kommer bli värre innan det blir bättre i alla fall, med tanke på hur många som är likgiltiga inför vad som händer. Ja, jo. Nej, men alltså jag märker det, för jag har ju börjat med stand-up igen nu, så jag träffar ju lite blandat folk och det är trevligt. Och sen så sitter man och diskuterar, men tar man upp så här gangstervåld, och det här är upplysta människor liksom. Mm. Eller ja, de har i alla fall tillgång till all information, så säger de så här, men det är väl inte så farligt i Sverige, det är väl ungefär som det är i andra länder. Mm. Men, och då så säger man, nej, men det är verkligen inte som det är i andra länder, det är liksom strax efter Mexiko. Dödsfall från skjutvapen. Och då säger de så här, ah, men vad fan, du kan inte jämföra med Mexiko. Okej, men det blir ännu värre om du jämför med typ Danmark, Norge, Finland. Ja. Och det verkar ju som att det liksom trots allt inte går in. Faktum är att jag skulle ut till ett privat gig här för några veckor sedan, och det var precis efter den här skjutningen i Farsta. Ja. Då hamnade jag i en taxi som kördes av en trevlig kvinna som hade bevittnat skjutningen i Farsta. Alltså sett alltihop med egna ögon. Fy fan. Ja, och det var en lång körning hon hade, för det här gigget var långt ut i skogen liksom. Så hon han i detalj gå igenom vad som hade hänt, och dessutom ha en lång harang om hur hon inte kommer våga vittna. Därför att... hon har ju luskat på egen hand och fått reda på att den här 15-åringen som fick en kula i huvudet, det var ju han som var då, enligt henne i alla fall, måltavlan för den här skjutningen, och att det hade någonting med hans farbröder att göra, och de var väldigt farliga. Så hon är körd, och det där är återigen så här, alltså, vårt land har tagits ifrån oss, och vi har inga politiker som vill ta det tillbaka. Det är så här, och det, återigen, det är som de här bunderna liksom. Den här skiten händer över huvudet på en, och så får man bara ställa upp. Det är så här, ah, tough shit. Du får räkna med skjutningar framöver. Men vad du än gör, svär inte och ha ett korrekt språkbruk, för att så här, Annika Strandell, Morgan Johansson och Magdalena Andersson kan ta illa upp annars. Ja. Ja, jag vet inte om vi någonsin kommer fram till svaret på varför vi svenskar är så mjäkiga i förhållande till våra höga herrar och damer. Men det är alltid trevligt att prata med dig, och jag vill gärna att du kommer tillbaka till dekonstruktiv kritik vid tillfälle, och så ägnar vi en helt
podd åt vad du tycker måste göras. Ja, och sen, det... så får jag komma med korrigerande förslag på grund av din ideologiska skevhet som du har i dig. Det kommer vara som när du sitter bredvid och tittar på när någon annan spelar Civilization, ja, och berättar hur man ska göra. Ja. Lägg alla pengar på genusvetenskap nu i början. Okej, jag bygger det här. Så kommer den, man blir jävklubbad av en warrior för man hade inte försvar. Men ja, nej. Mm. Så jag håller ju inte, som sagt, jag håller inte helt med om att svenskar är det mest likgiltiga folket kanske. Det är lite det tror jag inte att de är, utan jag tror faktiskt att till exempel ryssar idag är ännu mer likgiltiga. Ja. Så jag tror nog att det både kan är värre på andra ställen och kan bli värre här. Det är det jag menar. För om det vore så att jag tänkte att alla svenskar bara kommer gå med på den här skiten, då hade jag ju inte hållit på med det här, för då hade det inte varit värt det. Då hade jag så. Jag tänker att en vacker dag, då jävlar. Alltså jag vet inte ens om jag är så hoppfull, utan för mig handlar det mer om att försöka motverka förfallet. Ja, jo. Så, ja. Men, vi fortsätter att göra Guds arbete på jorden, Marcus, du och jag, på våra olika håll med olika metoder. Men med samma hedervärda slutmål i sikte, nämligen krossandet av socialdemokratin. Säkert, säkert. Tack för att du har lyssnat på Dekonstruktiv kritik. Avsnittet gästades av Marcus Allard. Du finner honom på YouTube och i Örebros fullmäktige. Och ett stort tack till dig som stödjer Dekonstruktiv kritik på Patreon, Bitcoin, PayPal eller med Swish 0768-943737. 0768-943737. Du är en kapitalistisk hjälte. Att bli Patreon ger dig reklamfria avsnitt 2 dagar före alla andra, så det kan vara något. Annars är det bara att swisha 0768-943737. 0768-943737. För de avsnitt du gillar, eller när du tycker att jag har förtjänat lite extra stöd. Jag är Aron Flam. Till nästa gång, ha en god tidsenhet.